Mattias Wallgren, tvåmålsskytt idag. Ja, det är kul. Det händer inte varje dag, även om det har gått väldigt bra den här säsongen tycker jag. Så det är jätteroligt. Har det hänt tidigare i landslaget? Ja, VM 2010 gjorde jag hattrick mot Australien när vi vann med 39-1. Så att, det har faktiskt hänt förut. Det tog ändå 8 minuter innan ni spräckte deras nolla. Hur förklarar vi det? De spelade uppoffrande. Sen så var inte vi tillräckligt giriga första perioden tycker jag. Där vi letade lite för mycket passningar och inte tog tillvara på lägena. Vad tycker du ni kan ta med er från en sån här match? Jag tycker ändå att vi jämför matchen bra. Vi spelar väldigt kontrollerat, äger väldigt mycket boll och kan spara energi på det viset. Sen så är det viktigt att rätt killar får göra mål. Inte just då jag kanske, men våra målskyttar som ska göra det när det verkligen gäller. Så det är jättebra. Kul för dem. Hur blir det nu att ladda om inför semifinalen? Det ska nog inte bli något problem. Vi har en ledig dag imorgon där vi ska få umgås lite med nära och kära. Så att det blir nog en jättelugn dag imorgon med lite lätt genomströmningsträning på morgonen. Så det ska bli fint. Ja, då står vi här med nollan Johan Ren. Ja, du gör ju det. Var det en tuff match för dig då? Nej, det är inte. Det var inte den jobbigaste. Vad fick jag? 9 skott på mig. Men det är svårt att stå i sådana matchen då när man inte har någonting att göra. Som mot Tyskland? Ja, man visste att det skulle bli en snar likande match där, men nu höll jag nollan istället. När hände det senast? Ja, landskamper så har vi inte gjort det någon, men det var senast var vi i Champions Cup-finalen när vi vann med 12-0 med Falun. Vad tänker man på när man har en sån här match, när man inte har så mycket att göra? Nej, inte så jättemycket. Man får försöka hålla fokus upp och de kommer alltid få någon läger och måste man vara på tå. Vad tror du om fortsättningen nu då? Ja, jag vet inte. Vi möter väl förmodligen Schweiz i semifinalen och den ska vi väl vinna. Emil Johansson, är du tillbaka i spel idag? Ja, jag ligger inne på rummet några dagar nu så det var skönt att känna på det lite i alla fall. Hur kändes statusen? Det var lite segstartat men jag tror kroppen behövde det inför det som komma skall. Vi sa innan matchen att jag skulle vila efter ett tag, men det var skönt. Tycker du om lagets insats? Ja, nej, det var ju överväntan egentligen. Det var 17-0 och sånt där. Så starta lite segt tycker jag, men sen kommer vi igång och spelar ut riktigt ordentligt.